Och jag står här med... Anton. Och var kommer du ifrån, Anton? Jag kommer från Norrköping. Norrköping. Kom ni igår eller kom ni tidigt idag? Ja, vi kom igår. Igår. Och ni har sovit på hotell under natten? Ja. Och det funkade bra? Ja. Härligt. Ni har hunnit med några matcher nu på förmiddagen, antar jag? Ja. Hur har det gått? Ja, det har gått ganska bra. Det har gått? Det har varit jämnt. Det har varit jämnt? Ja. Är det ofta det blir jämna matcher i elitbandy eller kan resultatet sticka iväg ibland? Är det lite olika? Ja, alltså det beror på. Ibland så kan det komma några bollar hit och dit. Och ja, det är lite jämnt ibland. Mm. Vad tycker du om turneringen hittills då? Har det varit roligt? Har det varit en häftig upplevelse hittills? Alltså jag har tyckt att det har varit bra. Roligt att få köra någon turnering. Så. Har du varit här någon gång förr? Nej. Det är första gången? Ja. Har du varit på många kupper och så innan? Ja, jag har varit på många. Ni åker land och rike så där ibland? Ja, precis. Är det någonting som skiljer de kupperna med den här kuppen? Nej. Men det är häftigt med storbildsskärmen och speaker och sådär? Ja, det tycker jag är bra. Härligt. Vad med elinnebandy tycker du är absolut roligast då? Alltså jag tycker om fart och tycker om att skjuta på mål. Och, ja. Nu när jag har stått och tittat, jag har aldrig sett elinnebandy förut. Och det jag tänkte på är att det är väldigt mycket dueller, tuffa dueller. Är det någonting som är roligt och så alltså, när det smäller lite? Ja. Jag tycker att det är lite roligt och att det händer lite. Och, ja. Mm. Sen har jag tänkt på att det går väldigt fort också. Kan det någon gång bli lite läskigt när det går fort eller är det mest att det är häftigt? Nej, det funkar. Det funkar. Härligt. Men då får jag tacka så hemskt mycket Anton för att du tog dig tid och så önskar jag dig lycka till nu framöver. Ja, tack själv.